skärgården också i Men
17 maskiner utan vi stod där och snurrade själva då, i den här lilla lokalen på 70 kvadrat som det stod. Socker över hela kroppen och det faktum att det var socker över hela kroppen. Så det var skälet att vi fick lämna den lokalen efter 3 månader. Jag gjorde det här med det är inte så hela ventilationsrummet. Men du sålde ni era bara utanför först och sen så blev det... Men vi sålde, jag ringde ut i handeln och berättade om den här unika produkten och det var ingen som förstod vad det var först. Men... Ja, du menar sockervall som på Gröna Lund, det var liksom, ja precis, bokstavligen så. Fast man kunde bevara den. Man kunde bevara den, precis, det var hela kruxet med det, så att du kunde äta den när det passade. Mm. Du behövde inte vara på Gröna Lund. Men därifrån till godisresan där du verkligen kom upp där och började utmana någonting som var mycket större än en karamellkund. Ja, det är som jag brukar säga, jag tror ingen affärsplan eller idé som man startar själv ser likadan ut efter en tid, utan jag tror att det ena leder oftast till någonting annat och oftast följer man inte ens den planen. Sockervall var nog mitt insteg in på som entreprenör och starta någonting nytt och då kategoriserades jag också som en aktör som skulle följa en konfektyr. För man visste att man skulle sätta mig en bakleverantör eller konfektyr och då visade det vara konfektyr. Så det ledde ju också till att nyfiken som jag är också insåg att jag måste också utveckla verksamheten. För jag insåg ganska snabbt att jag kommer inte att bli rik eller leva ett gott liv och sälja sockervadd liksom. Men ändå tillräckligt för att du skulle våga ta nästa steg. Ja absolut, det var bra instegsprodukt kan man ju säga uppenbarligen. Men jag byggde också ett nätverk med handeln genom att jag hade den här produkten. Man var ju absolut unik när man ringde på handeln. Men kapital! Du sitter ju själv nu i det här draknästet och det handlar ju om att få ett startkapital. Jag hade sparat lite, jobbat på att lagt undan lite, det var inga jättepengar. Men jag fick faktiskt låna pengar också. Mm. Så jag fick ju gå till Almi då, som heter. Låna pengar och så. Så jag var ju ganska upplånad skulle man kunna säga. Så jag hade inga egna pengar. Så jag såg hur det började. Och de här grejerna vi ser framför oss nu, är det väl den typen av smågodis som ni började tillverka? Att tillverka, det har vi aldrig gjort egentligen, utan vi köper in och distribuerar det i vårt koncept. Och vad var konceptet? Ja, det var ju då det vi startade in.